ursäkta att jag pratar ganska lågt, men mamma och pappa sover. Och jag kan inte vara på mitt rum för jag håller på att göra om där, måla och skit, så jag måste upp dit efter det här och sova i gästrummet. Jag tänkte visa några längre ut vapen på en månad. Ta först Entity 2 och trycker det, eller Shift plus E. Sen är det ju Armor Entity. Sätter ut den som allt annat. Förslaget känns ganska nära marken. Här är lite Properties. Sen är det så lätt som Item här. Kollar vilka vapen du vill ha. Antagligen gissa vilket det är. Annars är det bara att prova in-game. Det här är Auto Shotgun, vanlig shotgun, AWP. Det här är turisternas Outsniper och så vidare. Här kan man lägga ut en M4, där ser vi. Man kan inte lägga ut pistoler, men man kan göra som man börjar med, till exempel Digel. Så vi ska göra det istället, så sätter vi ut en sån här. Game parameters tror jag det heter. Nej. Det här är Game Player Equip. Om ni till exempel vill att man ska börja med Digel och inte något annat, då kan man bra sätta ut den. Fan heter den då? Det här Player Weapon Strip kan ni sätta ut också. Ta den bort alla vapen som man har. Så hur tycker den? Nej, jag vet inte om det är strippare. Mm. Jag har fått det här från Frightbite's guide om jag undrar. Det är flera år sedan jag skriver allting grant. I alla fall, en gameplay equip. Give knife. Kniv bör man oftast ha. Hackning, vilket jävla vapen ni vill. Det här är nog bättre att använda en armor and tight egentligen. Beror på om ni vill lägga vapen på marken och använda den. Vill att man ska börja med vapen och använda det här. Ja, att man ska börja med Digel, för det är mitt favoritvapen. Ja. Vad fan ställer man in, mycket klipp man har? Jag måste sätta. Jaha, just det. 50 AV. Caliber. Där är Digel här nu. Full Desert Digel klipp. Och så vill jag att man ska börja med en ump också. 45 ACP. ACP där. Full ump. Sån här gör man för att lägga ut vapen och göra så att man börjar med vapen. Det är inte svårare så. Tänker jag avsluta den här guiden. Och sen ska jag gå och lägga mig. Men vi hörs i nästa. Ha det bra tills dess. Hejdå.